Hej, jag heter Kristina Olsson och jag skriver kriminalromaner. Och jag skulle vilja rekommendera lite sommarläsning, närmare bestämt Ruinerna av Scott Smith. Det här är tveklöst en av de absolut obehagligaste och bästa thrillersen jag läst. Jag ska faktiskt inte vilja kalla det för deckare, för det handlar om fyra amerikanska ungdomar som sticker till Mexiko en sommar och träffar två spanjorer. Och den ena spanjoren försvinner. Han åker på en utflykt till ett par gamla maya fornlämningar eller ruiner. Och hans bror säger till de här amerikanerna, vi måste åka och leta upp honom. Och det gör man. Det visar sig att över de här ruinerna vilar en förbannelse. Och det finns väldigt mycket som de här amerikanerna och spanjoren inte har förstått innan de kommer dit. Jag kan inte nog rekommendera den. Den är otroligt spektakulär. Den är fasansfull bitvis och man kan inte sluta läsa. Och det är mitt absolut bästa omdöme. Du kan inte sluta läsa. Ruinerna i sommar alltså.